taas on seuraavan te mun jahkanut tulla niin äärästi juurella, kun olit niin tässä tätä joita tässä mannilla siin. Sitten näin tämän sun sist har kommit in i det här arbetet, med i det här arbetet, så tänker jag att de andra styrmedlemmen ska få fortälla lite mer lite senare. Mina lasta var med till Bofors. Vi ställde lärt sig att säga att vi sa att det är fint än jag den kovat. Omaadan teikko on ollut muikon kärpparik tältä ennen. En av huvudintentionerna är ju oss att informera om samisk naturbruk. För det manglar sån typ av information i samhället och det synliggör den samiska naturbruken här i Kautokeino. Ja Oululle lähtemme ja juttelemme tähän kurssiin ja ohpahit. Teikin roukkapajasta, millä lähtemme ja lähtemme tähän kurssiin ja juokalaikan ohpahin toimimme. Ja uhtisparkas publikumaan näin kaikki, kun juokalikkaavit. Mutta tällä lailla me verrattu oltaisi, älke huska, muu mitä ei lopte huhtis. Det där jag ser här bak oss är ju exempel på kunskap, exempel på projektet. Det är också tanken att vi önskar bidrag från folk, att folk blir med på kurs som vi arrangerar samman med andra eller att Naturcenter arrangerar alena. Men att folk blir med, enten i små skala eller stor skala, blir med och bidrar. Och samarbete med skolor och barnehager är väldigt viktigt framöver för oss nu. Läbos mamma inte åldra. Det går till. Det går till läbos. Det går till läbos. Läbos åldra. Det är inte någon åldra. Ni pratar inte med alla namn om det. Oktavuodessa veivys rääkkäin lässiin tietä sitten, että saami elämysoja rääkkä. Ja saami porkkuja ja kominäitsä rääkkä saattaa lässiin tietä saakka haakka tehty. Laakiri tänä laakiri, oktavuodessa veivys tiinä tehty. Vähä lässiin tietä saakka tehty. Ja tämä ei semmoa saakka hoikussa. Ökt värdiskapning i näringen. Det är att vi kanske kan inspirera näringsutövarna till att finna nya intäktskilder, att de kan öka sin värdiskapning och så tänka lite nytt runt det de håller på med, de traditionella näringarna särskilt. Och att det här med ökt värdiskapning, det kan komma alla till god, att det blir sån, som det så fint heter, synergieffekter av det vi gör. Aikuisen aika. Etkö tähän aikuisen aamuikin? Suuta, ää, minuutte, suunnitko.
saattaa lotto kimppuun, kun jälkeen minä johonkin puhutte. Tarkoitan se pieni. Tämä on kyllä minä johonkin selvällä. Pieni ja lähtee tiehtuun lottipyrrää ja visuihin kauan miehkis. Miehkis jälli, lotti, timpi, sattu ja puhutte. Tiedä lähtee minä johonkin. Mä en saa houkutus parempi. Ja houkutus on houkutus toimii. Matkunskaper, lokal matkunskaper. Kunskaper om insekter, dyr, om vad man kan bruka planter till. Allt det är sånt, något som är fälles för alla. Och det är något av det vi prövar att få till, att vi finner någon sån fälles nämnare. För mat, det behöver vi alla, och matkunskaper, det har vi alla, men att vi samlar den kunskapen och gör den mer tillgänglig så att också den här generationen kan få nytta av den. Ja kohta ikki juttaa, me jotsin serrallakka visti, koska sahtaa lähkette pieppuvoutin, sahtaa tuotsuvoutin, takka poralan vaihki, vasta saamii paikkalas pieppuut. Jälle sahtaa tekkar, manita teikkoutsuvi tekkar, lanjaist, mä saa sahtu se juttu puolu ja hali, jos hali lotti jälle kulla, että pitää, että jos hali kulla, että vohtu, niin vaan, että puolella sinne teki jokaisen ja lottaa siihen viso tikkaan, että sahtu kulla tikkaan. Tänne ei ole siihen niehku otsille. Och framtids, den största framtidsvisionen för oss akkurat nu, det är ju en dröm, är att få ett eget bygg. Hvor man kan ha både dotti-utsalg, man kan selge tradisjonell mat, man kan ha lokalmat, og det at man kan ha utstillinger, permanente utstillinger som kan brukes i undervisningssammenheng. Så det er vår drøm da, og det er det vi jobber. Me juokkaamme ja me kiitaamme mikkiä läpi saamiin kouluun. Me ei tottele, kun eskuudet tiekas toimii hetelle parkkuun. Me tämä on yksin takkara, me jokki houhtasarki, halka houhtakäinä aalla on houhtasporokka. Yrki lännätki houhtaa tuolla kulla tuonne ja lausi, tuolla kulla tuossa. Ja mun ei tiedä houhtasporokka, muussa jätsin. Mutta tjokki on jo viso hoikus ja puhka hänkin houhtusparakka. Ja te kolana teimme saamiin parkkuun, niin on jo lassi viekas. Mun färten en bosk, det var en vajant automaten lag. En annan väldigt viktig dimension i detta arbete är att vi ska ha ett samarbete med andra institutioner och andra som jobbar med alltså där hvor det är möjlighet att samarbeta så önskar vi ett samarbete med andra. Och alla är välkommen till att bidra in i det arbetet. Och det är också viktigt att vi samlar resurserna våra. Vi är inte så många här, men vi har många som jobbar med olika ting. Och det är viktigt att vi kan stå samman om det här och finna något som binder oss samman. Hvor det her med natursenteret kan være en sånn veldig fin ting til å samarbeide om, uansett hva næringstilhørighet eller hva tilknytning man har. Ja det er også det med at det er tjokke til kjøttet. Det var ikke høy, men det er mye kjøttet at det var. Mye ræsig, mye måret. Kelkit, mutta märkätihti ja tämä hoitui täällä. Mä en mihaili, johon se hoitui. Ja missä me saamme elämässä?
ja saa mi porkokielen, jos kuljettaa min elämässä. Tämä on iso jalkuta ja lahkuma. Ja lopulta te hoitasi jo elämästä, että tällä voi tarkoittaa, koska sitä kuulta on niin tarkoittaa. Det är väldigt många sidor med det, och vi kunde säkert sagt mer. Men floran, faunan, allt det som växer här i vårt område, naturmångfaldet kan vi kanske säga. Naturmångfaldet, bergarter, kunskaperna om det här som inte är så lätt tillgängligt för alla. Och så alla våra samiska näringar som brukar utmark eller natur runt här. Och det är språket, mångfald i språket som är knyttat till naturbruken och till näringen och till det samiska levesättet, hvis man kan säga det sånt, som är under press och som och hur det här ordförrådet som är särskilt så som i rendrift och andra samiska näringar, det håller på att försvinna hvis inte man gör något. Så det är också något av tanken bakom.